det här är Sara Slug 95 och nu ska jag spela I have no idea någonting i Roblox. Ska vi spela Armstrongs Battlegrounds igen? Ja, vi ska spela Avatar Creator. Nej, Avatar Value. Avatar Value? Nej, I don't want to play that. Jag spelar lite för mig nu. Nej, inte den. Det är alla andra. Men ändå, det är typ samma. Nej. Jo, det visar din value. Det här visar dig bättre. Hur menar du value bättre? Det visar vem bättre. Ha, har du sett det här? Spelar det här? Jag ska inte spela den. Det är så att du avslutar den här. Prova igen. Prova igen. Be right back. Nå? Okay, whatever. It doesn't say that you're online. Yeah. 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 Why aren't you online? Jag är online till då. Den syns på punkt 3, visst? Ja. Daddy, daddy. Okej. Manaka sakta. Dun, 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 dun. Nej, du kan bara söka en avtal value. Ja? Det är två till en datafon. Vad är de kräver du ändå här? Vill du se inventory value först? Det är svårt att du tycker på den första som är inventory value. Sen är det bästa. Vadå? Då visar allting som är sökte tillsammans tror jag. Nja! Men du måste join the group så. Jag visar allting. Du såg your position and line. Jag får gå till. Nej, men Dennis, du kommer ändå stå your position and line. Men det är alltså de en person som måste leva. Kanske du måste... Jag var ju ansvarig. Nej, men Dennis... Ja. Nej, Dennis, någon kommer leva. Okej. Okay. Jag lever. Då kommer jag joina, bra. Varför? Det var stupid. Men jag vill inte spela det. Ja. Spela en gång. Jag vill inte se vilket du väljer. Spel. Ja, men du kan säga sen. Nej. Sen. När då? Imorgon. Nej, inte imorgon. Idag. Jag sa sen. Idag. Ja, idag sen. På bloggen, okej. The freaking the heart. Emo sense. På bloggen. Spiky hair. Ja! Så. Nej, I don't care. Ja! Kan vi göra det? Okej, I'm back. Y2K. Nah, bro. Gyaru. Never mind. It's not Gyaru. Head. Oh my gosh, I have headless. I'm joking. Manax. Wait, her cute silver heart bear trap. Oh my god, oh my god, Piggy took you. I'm a girly girl with a girly secret. If I tell you, promise that you keep it. No. If I tell my secret, if I tell my little secret, promise that you keep it. Jag vet inte. I tell you now. My little secret is I accidentally killed a man. I had to hit the body and we picked later round. Blah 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 blah. I want to kill again, but I don't know if I should. I don't know. I'm a girly girl. Nu sa jag. Nej, inte nu. Jag spelar någonting annat. Och sen. Jag skulle bara kolla på min avatar. Jag spelar någonting läskig. De är gamla. Då har de att tänka. Doors. Nej, det är inte läskig. The Mimic. För länge. Det tar typ en timme varje spel. Piggy. Nej, inte horror. Det var horror förut, men bytte det till inte horror. Eller? Nej, det var hela tiden så. Det var hela tiden horror. Nej, det var hela tiden Piggy och sen det blev horror. Nej, det var hela tiden Piggy. Vanlig. Och sen, men alltså, några personer tror att det är läskigt, men inte jag. Granny då? På Roblox.
Har inte spelat det länge. Den är som... Kan jag tänka. Dennis, du får inte vara på min säng. Okej, jag sitter på den här sängen. Men du måste fixa den där sängen efter. Okej. Åh oh, nej, vänta. Så, nu har jag fixat. Okej, vänta. Om jag tänker... Avatar. Creator. Mm. Okej, vi skulle spela... Kom du ihåg på dörren nummer 2? Jag hade jättemånga grejer på Granny. Ja. Jag hade fett många grejer. Det är inte den, det är, jag tror det är den. För du ska göra avtal catalog avtal creator först. Och varför? Jag visar dig någonting. Men snart, du kan visa mig här. Är det den? Ja, det är den. Förut jag hade Ice Cube och jag hade Dragon Ice. Men du den... Förut hade jag allt banana sak. Du hade inte banana horns. Jag hade banana horns, tror jag. Nej, du hade inte. Det fanns inte banana horns då. Det fanns bara... det fanns någon annan banana. Det fanns banana bat. Jag hade banana bat. Ja, du hade också. Jag hade banana ice också. Nej, du hade gold ice. Det finns inte banana ice on the beach. Du hade banana dress. Mm. Alltså, jag vill vara jätteläskig. Den tlenarina jag, den är bra. Men jag har inte så mycket pengar. Tlenarina är jätteläskig. Jag har inte så där mycket pengar. Jag sa, tlenarina är läskigare än granny. Yes. Jo, vad är den här ishandeln? Vänta. Ta. Chainsaw. Ta, tror jag. Chainsaw Massacre. Okay. You don't care about Chainsaw Massacre? Nej, Dennis. Alltså, jag hade inte tagit sig. Alltså, jag hade den. Jag hade några som tackade mig. Jag visste jag hade Ice Cream. Okay. Du hade 100% Dragon Eyes. Vänta, vad är det där?